Och där hade vi Lovisa. Varsågod och lägg. Här kan du köpa den. Hej. Får hon reda med i den? Nej, jag inte. Och Michaela med henne? Ja, fast hon kan inte reda med den. Vi har haft en nöje här. Vi har haft en nöje här. Men vad fan ska vi gå igenom det? Men nej, men ta på. Johansson på Lotta. Och Amelia Lindgren på Poly 2.